Så Mats, varför vill du bli pirat? Fildelning är framtiden. Jag vill att mina barn och mina barnbarns barn ska kunna se primetime MC-program och se de nyaste filmerna och höra de färskaste platorna utan att betala för det. Men vinner den här kampen bara bloggande, folkens? När man gör något aktivt? Welcome to the life of an interweb pirate. Your servers will be sent to you from Sweden in T-15 hours. You will keep the server hidden within areas of wireless internet connection at all times. You will be hunted by the fascist dogs of the American lobby. If they find one server in your network, they find all of them. Torturerer vennene mine. De tar laptopen mine bare for å komme til meg. Hvor er Mats Mexer? Trust no one. Suspect everyone. Du kan ikke gjøre det her, Mats. Du kan ikke dele filer med alle. Er du like tent som jeg er nå? Det er den friheten jeg lever for, og det er den friheten jeg er villig til å dø for.